Pojke filmade attack på kvinna. Lördag den 4 januari i år var en kvinna ute med hunden. Det var på eftermiddagen i staden Borås. Då kom någon bakifrån och attackerade henne. Poliserna säger att personen hade något vasst. Personen slog kvinnan hårt i ryggen. Hon fick åka till sjukhuset. Nu har poliserna gripit en ung pojke. Han är under 15 år. Poliserna tror att pojken gjorde attacken. Pojken och kvinnan känner inte varandra. Pojken filmade attacken. Han delade filmen på internet. Han delade filmen på ett ställe som har att göra med gruppen 764. Det berättar SVT Nyheter. 764 är en grupp på internet. Gruppen startade i USA år 2021. De som är med i gruppen är ofta unga pojkar. De gör allvarliga brott. De vill skada andra människor. Personer i gruppen har attackerat människor de inte känner. Attacken i Borås liknar attacker som en annan ung pojke gjorde i Hässelby i Stockholm förra året. Den pojken gjorde 2 attacker med kniv. En attack mot en kvinna och en attack mot en man. Han gjorde också 6 andra attacker. Pojken filmade det han gjorde och delade i gruppen 764 på internet, skriver SVT. Pojken i Borås har sett filmerna. I meddelanden har han skrivit och frågat om han skulle göra som pojken i Hässelby, skriver SVT. Poliserna eller åklagaren som undersöker brottet i Borås har inte velat prata med SVT om pojken och gruppen 764.